enhetsomvandling aria. Och när vi, du bara tittar på det här som heter enhetsomvandling längd innan du går vidare på aria. För när vi pratar aria, när vi pratar längd innan, så var det ju skutt på 10. Det vill säga att man gjorde talet 10 gånger större, 10 gånger mindre för att byta längdenhet. När vi pratar aria, då är det två dimensioner. Det är skutt på 100. 100 kvadratmillimeter blir en kvadratcentimeter. 100 kvadratcentimeter blir en kvadratdecimeter. Så här har vi hela tiden skutt på 100. Och till skillnad från längdenheterna så har vi har ingen enhet för 10 meter. Men däremot har vi en enhet för 10 gånger 10 meter. Och den kallar vi för ar. Och sen har vi en enhet för 100. Det finns ingen längdenhet för 100 meter, men det finns en areaenhet för 100 gånger 100. Och den heter hektar. Jag skriver upp enheterna på liknande sätt som jag gjorde enhetsomvandling längd. Här har jag enheterna A och hektar, jag har förkortat HA. Kanske syns lite dåligt i när ni tittar här, men här är ju en, två skutt. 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 Så nu när det är A-enheter så är det ju hopp på 100 hela tiden. Vi fortsätter skriva in på likadant sätt som vi gjorde med längdenheterna. Skriv in så jag har det slutar här vid kvadratcentimeter. Hur många kvadratdecimeter? Jo, 2 kvadratdecimeter. 3 kvadratmeter. Hur många kvadratdecimeter? Jag skriver i trean här. Då blir det alltså 300 kvadratdecimeter. 42 kvadratdecimeter. Hur många kvadratmeter? 42 kvadratdecimeter, det blir ju 0 hela kvadratmeter. 0,42 kvadratmeter. 0,42. 35 kvadratcentimeter, hur många kvadratdecimeter? Det är likadant här, va? 0,35 kvadratdecimeter. 2 kvadratmeter, hur många kvadratcentimeter? då ser vi att det blir 20 000 kvadratcentimeter. 435 kvadratcentimeter, hur många kvadratdecimeter? 435 kvadratcentimeter. Blir alltså 4,35 kvadratdecimeter. 3,7 kvadratmeter. Skriver jag trean där. För det är tre hela. Så blir det 7 tiondelar. 3,7 kvadratmeter. Hur många kvadratcentimeter? Ja, det blir 37 000. Och sist, 975 kvadratmillimeter. Blir då 9,75 kvadratcentimeter. Jag skriver i rätt svar här.
fungerar ju på likadant sätt om vi pratar av hektar och kvadratkilometer. Jag skulle exempelvis kunna skriva upp en kvadratkilometer. En kvadratkilometer skulle ju vara 100 hektar. Skulle vara 10 000 ar. En miljon kvadratmeter och så vidare. Det går alltså 100 ar på en hektar och 100 hektar på en kvadratkilometer. Hela tiden skutt på två skutt, det vill säga multiplicerat med 100 eller dividerat med 100. Sätt upp det så här innan ni börjar jobba med enhetsförvandlingen, så kommer ni lösa alla problem med enhetsförvandlingen.